Hörni, välkomna tillbaka från en liten paus. Nu ska vi tala om något helt annat än vi gjorde nyss. Vi ska tala om världen vi skapar. En bok som vi har jämfört med Sapiens av Hariri, om ni har läst den. Som tar verkligen ett helhetsgrepp om det narrativ, den berättelse vi människor har skapat, som är vår civilisation, vår kultur, vår värld idag. Vi presenterar faktiskt två böcker idag. En lite tunnare bok som är på engelska, som handlar om en del av det som den här boken, den tjocka boken, handlar om. The Market Myth, nämligen marknadsekonomin som social konstruktion, eller myten om marknadsekonomin. De här är alltså skrivna av samma författare. Det är inte så ofta som vi lanserar två böcker samtidigt av samma författare, men det gör vi idag. En på engelska, en på svenska. Och författare är alltså Thomas Björkman, entreprenör, finansman, fysiker i botten, serieentreprenör ska man väl säga till och med, som verkligen har ett annorlunda perspektiv på de här frågorna än vad jag tror ni är vana vid. Så därför börjar vi med, innan vi har ett samtal här mellan Thomas, och jag kommer senare presentera en gäst till, så ska vi låta Thomas börja presentera sina böcker. Thomas. Tack så mycket. Har vi ljud på mig? Ska vi dra upp det lite? Inte för mycket. Sådär. Tack så mycket. Så. Thomas Björkman heter jag. Född 1958. I en annan värld. Ja, det får man säga. Född på, nästan på landsbygden ute i Västergötland. Uppvuxen på ett lite familjejordbruk med 10 kor och 3 grisar. Ett samhälle som försvann helt och hållet på 60-talet eller 70-talet. Varför jag börjar där är för att båda mina böcker handlar en hel del om samhälle och samhällsutveckling och hur snabbt samhällsutvecklingen går. Och hur vi har svårt att både som individer klara av att leva med den här snabba utvecklingen, men också att vi kanske som samhälle har svårt att greppa kring utvecklingen och att förstå den. Det är som sagt var två böcker idag, och den första boken, som Christer sa, som en ganska tunn bok, The Market Myth. Den handlar om mina funderingar som investmentbankir. För att efter min uppväxt nere i Västergötland så pluggade jag, som Christer också sa, matte och fysik i Uppsala och trodde jag skulle bli forskare. Men gav mig sen in som entreprenör och blev både fastighetsentreprenör, IT-entreprenör och sen finansentreprenör. Och det som slog mig som finansentreprenör, det var att vi har så många konstiga uppfattningar om vad marknaden egentligen är. Och att vi inom finansbranschen verkligen kanske utnyttjar i många gånger de missuppfattningar om vad marknaden egentligen är för att kunna tjäna pengar på marknaden. Så efter att ha sett marknaden inifrån i många år så bestämde jag mig för att skriva den här boken efter det att jag hade då lämnat finansvärlden. Man kan säga att jag i boken använder ordet myt på två sätt. Slår man upp ordet myt i ett lexikon så kan man se att det både betyder en allmänt spritt felaktig uppfattning om någonting. Men att myt också är den samhällsbärande berättelsen som håller ihop ett samhälle på något sätt i grunden. Som en skapelsemyt till exempel. Och väldigt snabbt då så går jag igenom i den här boken 7 stycken myter, totala feluppfattningar om marknaden, men som ändå är allmänt spridda och som både politiker och journalister och folk i allmänhet tror på. Dock tror inte vi bankmänniskor på dem och inte heller ekonomerna. Och bara för att nämna 2 stycken av de myterna, så den första myten jag tar upp, det är myten att marknaden på något sätt skulle vara rättvis eller att marknaden skulle
ge till marknadens aktörer det som man på något sätt förtjänar. Det är något som ingen ekonomisk teori någonsin har sagt. Men på något sätt tror vi ändå det. Och sen den sista myten jag tar upp, det är myten om att marknaden på något sätt skulle vara ett naturligt system. Och så är det ju inte, utan marknaden är ju en social konstruktion som har vuxit fram genom många hundra års, många fall slumpartade beslut, men andra beslut som då har fattats ut av de som har haft makt, oftast då i intresset utav de som har haft makt. Och då kan man säga att någon fri marknad, det existerar överhuvudtaget inte. Eller så skulle man kunna säga att en fri marknad skulle kunna se ut väldigt, på väldigt många, många olika sätt, beroende på vad vi har för grundregler inne i marknaden. Och då pratar jag inte om regleringar utifrån, utan grundregler i marknaden. Så det är väl väldigt snabbt den här boken. Men jag avslutar den här boken med en spekulation just här omkring det faktum att marknaden på något sätt har blivit den myt som idag håller ihop vårt samhälle. Det har blivit vår samhällsbärande myt och nästan blivit lite grann av våran gud idag. I alla fall på något sätt en fundamental auktoritet som vi på något sätt hänvisar till. Vad ska vi producera? Ja, marknaden får bestämma. Vad är en rättvis lönesättning? Ja, marknaden får bestämma. Så på något sätt har vi kapitulerat för marknaden som en extern auktoritet. Och jag efterlyser i slutet på den här boken behovet av ett nytt metanarrativ. En ny berättelse om oss människor som går bortom vår roll som konsumenter på en marknad. Så att om det är där den här boken slutar, så kan man väl säga att det är där den här boken börjar. Ja, precis. Ska se om det funkar. 1, 2. Ja. Ja, så om vi då behöver någon form av nytt sätt att se på oss själva. Se på oss själva som människor. Se på oss själva som mänsklighet. Så skulle man kunna säga att vad jag försöker göra i den här boken, det är att behandla vår syn på människans plats och roll i evolutionen. Hur har vi genom årtusenden sett på våran plats och roll i evolutionen? Eller i skapelsen, som man kanske sa förr i tiden. Vad är människans roll i skapelsen? Och det är en skapelse som jag menar som vi fortsätter idag, och där vi människor är en väldigt betydande del i den skapelsen. Och där kommer väl då kopplingen här till marknaden och till den tidigare boken. Nämligen insikten att en stor del av våran värld är socialt konstruerad. Och den roll vi människor spelar i den här sociala konstruktionen. Och det är inte bara vår värld som är socialt konstruerad. Det är inte bara vår värld som vi konstant reproducerar och skapar. Utan också våra sätt att se på världen. Och jag menar i den här boken då att våra sätt att se på världen som vi har idag på många sätt är otillräckliga. Och att vi på något sätt har kommit till samma situation som mänskligheten har varit många gånger i världshistorien. Att vår värld har blivit så komplex att våra gamla kartor inte längre fungerar. Utan att det gäller för oss att på något sätt igen. Vi har gjort det många gånger förut. Senaste gången var i samband med upplysningstiden då vi bytte de gamla religiösa dogmatiska kartorna mot en rationalistisk vetenskapssyn som har hjälpt oss att komma så här långt idag. Men när vi då tittar på hur världen ser ut idag så kan vi väl alla känna att på något sätt så skakar den då. Vi har en klimatkris som vi inte kan hantera. Vi har växande global orättvisa, terrorism, psykisk ohälsa. Trump, Brexit, högerpopulism, vårt politiska system ifrågasätts. Så hur kommer det sig då att vi inte, trots att vi har nu då med den här teknologiska utvecklingen och vetenskapsrevolutionen, så har vi då skaffat oss alla möjligheter för att kunna leva i en värld av överflöd egentligen. Vi går in i en värld av abundance, är det många som pratar om. Men ändå samtidigt så har vi så svårt
att kunna lösa de här stora frågorna jag just nämnde. Så att det är utgångspunkten i mitt sökande efter någon form av nya perspektiv. Och då kan man väl utan att avslöja innehållet i boken säga att min slutsats blir att det handlar inte så mycket om att igen uppfinna en ny karta. Som att vi nu måste börja lära oss att se världen från många perspektiv samtidigt. Även ifall det blir ett mer komplext sätt att se på världen. Ändå så slutar jag nog med på en positiv ton, positiv not i boken. På det sättet att jag tror att vi just nu befinner oss i någon form av uppvaknande i samhället. Samtidigt som vi ser alla de här negativa händelserna och krafterna runt omkring oss så finns det många tecken som tyder på att det sker någon form av uppvaknande. Och inte minst så ser vi det i de yngre generationerna. I Sverige tror jag att vi närmar oss någon form av postmaterialistiskt samhälle där de materiella frågorna får allt mindre betydelse. Och olika frågor om värderingar eller mening blir mer och mer medelsfulla. Jämlikhetsfrågor, global rättvisa, miljöfrågorna har länge stått på våra och våra ungdomars värderingslistor. Vi märker som arbetsgivare att det inte längre räcker som när jag slutade universitetet. Då gick de mest begåvade, både ifrån naturvetenskapliga fakulteter men också ifrån Handelshögskolan gick till den bank eller konsultföretag som betalade bäst, som kunde erbjuda mest bonus. Så är det inte idag. Arbetsgivare har jättesvårt idag att rekrytera de mest begåvade ifrån universitetet med bara pengar. Utan man frågar allt mer efter purpose, efter mening och efter syfte. Och kan arbetsgivaren inte erbjuda mening och syfte så söker sig de mest begåvade någon annanstans. Det är till och med så att ungdomarna idag börjar ifrågasätta på ett aktivt sätt våra etablerade institutioner som till exempel marknaden och demokratin. Så jag tror att på något sätt så har vi ett mera medvetet samhälle som vill födas fram. Att vi på något sätt befinner oss i ett paradigmskifte idag. Och att det blir ett samhälle som på något sätt är självmedvetet om hur evolutionsprocessen pågår än idag. Och som är självmedvetet om den roll vi människor spelar i den process. Det är ett samhälle där vi på ett medvetet sätt tar ansvar för den värld vi skapar. Tack. Tack Thomas. Slå dig ner så länge här så ska du få komma upp sen om en stund och prata mer om detta. Men vi har också bjudit in en annan gäst som ska få kommentera det här lite grann. Dels i samtalet sen men faktiskt också här och nu i en liten presentation. Emma Ihre som är hållbarhetschef på Mannheimer och Swartling. Vi lärde känna varandra när du var på Finansdepartementet som du har en bakgrund som finansanalytiker också och har jobbat som rådgivare åt Amnesty bland annat. Så Emma ska ge några reflektioner på det här temat nu först här och sen kommer vi ha ett panelsamtal. Emma Ihre, varsågod. Jag tar dem så, där. Stort tack. Först och främst vill jag säga att det är en helt fantastisk bok. Båda böckerna, men när jag läste framförallt den här boken, just den bredden, de olika discipliner du är inne i, den historiska tillbakablicken, visionärt, alla detaljer, fakta, men även hur du tycker och tänker om olika saker. Det blir en sån här bok där man läser den så tänker man så här, den här måste ju alla. Alla måste ju läsa den här. Otroligt spännande, verkligen. Samtidigt så tänkte jag att någon gång måste du bara ha tagit manuset och skrikit och krisat. För den är ju så otroligt ambitiös. Det är just det här långa historiska perspektivet, stora tankarna och att allt ska vara korrekt i alla detaljer.
Så otroligt imponerande arbete. Även den här är väldigt spännande. Om man då, jag är nationalekonom från början, har jobbat som finansanalytiker och aktiehandlare. Och när man läser nationalekonomi kurs 1A så får man ju veta att det här är antaganden. Man har den här fyrfärgspennan och drar utbud och efterfrågan och flyttar olika linjer. Och man vet att det är nästan som man är inne i en serietidning. Och sen när man läser rapporteringen i media, då blir det som att det är sanning. Så det här är också en väldigt spännande bok att läsa. Jag skulle kunna prata väldigt länge om den boken och alla spännande insikter. Men tre stycken reflektioner. Det ena är det här att kunskap har alltid varit viktig. Riktig kunskap. Och när jag läser din bok så blir det tydligt att det är ännu viktigare idag att faktiskt ha kunskap om saker och ting. Inte bara allmänt tyckande och glid sådär, utan att förvärva kunskap och att nyttja kunskap. Och det kommer ju även in i den här boken. Att om man har kunskap om finansmarknaden, vet vad som är verklighet, vad som är modeller, vad som är antaganden, då kan vi faktiskt skapa mer värde och nytta för människor och planeten. Sen även det här att välja bort. Att livet har ju alltid handlat om att man måste välja bort saker för att välja. Vill man titta på Hulken eller vill man spela kasino? Vill man gå på en fest eller vill man vara med på en gymnastikuppvisning? Det är ju inget nytt att man måste välja bort något och man väljer något. Men det är ju ännu mer sant idag med Facebook, med SMS, med sociala medier. Och ibland tycker jag att folk blir lite offer för omständigheterna. Att det är så mycket information och det kommer information överallt. Och man bara, ungefär som det puckar på en ishockeyring som bara smäller mot den. Och det stämmer. Det kommer mycket, mycket mer information. Allt stämmer inte. Allt är inte kunskap. Men vi kan ju inte sitta och bara vara offer för omständigheterna. Vilket är en tydlig reflektion när jag läser din bok. Att bara för att det kommer information överallt, alla är med på de sociala medierna, alla får det. Man kan välja att inte vara med på Facebook eller inte svara på SMS på två sekunder. Och välja vad man ska fokusera på, vilken kunskap man vill ta in och hur man nyttjar den. Så det tycker jag är väldigt tydligt i din bok, just att vi bara för att det kommer nya kanaler för information, ny forskning, nya frågor, allting blir mer komplext, så behöver vi inte bara bli offer för omständigheterna och allt är så komplext och mycket och svårt och komplicerat, så nu kan vi inte göra någonting alls. Utan då får vi ta lite kommandot, välja bort Hulken och spela kasino med bröderna. Eller kanske i den här verkligheten 2017 välja bort andra saker och välja aktivt vad som är viktigt. Något annat, just att du är inne i vetenskapen, politiken, finansmarknaden, filosofin, historien. Den är ju så otroligt ambitiös, den här boken, på ett positivt sätt. Och det jag blev inspirerad av det är att just man kan se alla de här olika filosofin, vetenskapen, olika värderingar, tro. Att det är egentligen verktyg för att skapa en bättre framtid. Att det handlar inte om att antingen så är det genom politiken eller ekonomin eller filosofin eller vetenskapen. Utan det här är som en verktygslåda med en såg och en skruvmejsel och en hammare. Och så kanske man får använda lite olika verktyg. Men ungefär som en verktygslåda så går det, man måste veta lite hur det ser ut från början. Om man har en tomt eller en risig sommarstuga eller har ett hus man ska bygga om eller börja från start. Och kanske både hur det ser ut nu men också vad vill man bygga, vad vill man skapa. Och då kan man inte titta på den här skruvmejseln eller sågen och låta dem bestämma. Det går inte att marknaden bestämmer vilken värld vi ska skapa.
utan marknaden är ett verktyg för att skapa en mer hållbar framtid, en bättre framtid. Och det grundar sig på dels kunskap om nuläget, hur ser det ut idag, fakta, just kunskap. Och sen värderingar, vad är det vi vill åstadkomma, vad vill vi bygga för något? Och det är ju väldigt centralt i din bok också, att vi kan inte bli offer för omständigheterna, utan vi kan nyttja alla de här verktygen vi nu utvecklat och utifrån de värderingar vi har bygga något nytt. Så för mig så var den här boken handlar väldigt mycket om individens ansvar och möjligheter i ett kontext. Att vi har stort ansvar som individer, vi har stora möjligheter, men vi är inte massa såpbubblor. Vi lever inte liksom i vår egen värld, utan det är ju hela tiden interaktion med andra. Så individens ansvar, möjligheter, men hur vi påverkar och påverkas. Och sen så tänkte jag också att många som läser den här spännande, intressanta boken har stor nytta av den, men jag tror det är väldigt många som verkligen borde förvärva den här kunskapen, få de här insikterna, se de här sammanhangen som inte kommer ta sig igenom 580 sidor. Så en önskan, eftersom jag är så inspirerad av den här boken, det är att man skulle vilja ha en kort 30 sidor, någon kort version så du når ut till dem som inte riktigt har den här kunskapen, ser sammanhangen, så inte tröskeln blir för stor att börja tänka lite bredare och hur det hänger ihop. Så stort tack. Emma, varsågod. Thomas. Tack. Ja, men det är väl en piece of cake, 30 sidor som sammanfattar, eller? Reader's Digest. Fixar du ikväll efter det här. Ja. Skämt åsido. Det är en bra tanke om jag får svara på det. Ja. Det är en jättebra tanke. Mm. Men jag tror inte att det skulle gå att trovärdigt göra det om jag inte hade den här först. Nej. Jag menar inte att du skulle börja där. Men... Så att nu är det dags att göra det. Nu får du göra en serietidning av den. Jag håller med om det. Illustrated version. Och ni får bara säga en sak. Flytta inte på stolen. För då har vi Då blir det spännande. Då har vi två tänkare mindre. Liksom, om ja, det vore synd. För du tänker att vi gör det samtidigt. Det var först det. En för alla. Alla för ett. Okay. Solidariskt. Då har vi max två tänkare mindre. Nationalekonomiska. Varför sprakar det? Det är min som sprakar. Ja. Ska vi prova om vi kan byta ut den? Jag flyttade den. Du sitter still istället. Ja, det är bra. Thomas, alltså den här boken, precis som Emma också var inne på, du själv, går ju över väldigt många olika discipliner, så att säga. Historia, ekonomi, sociologi, utvecklingspsykologi, religionsvetenskap, filosofi. Ja, you name it. Alla liksom discipliner. Hur har du lyckats väva ihop de här? Därför att ofta brukar man ju säga, inom naturvetenskaperna säger man ju liksom att förklaringsmodeller inom fysiken, de skiljer sig fundamentalt från förklaringsmodeller inom kemin, och förklaringsmodeller inom kemin skiljer sig från biologin. Men du väver ihop det här ändå. Hur fick du till det utan att skrika eller på sidan? Jag tycker kanske skrek. Nej, men det går ju inte att få ihop totalt. Det är ju det som är svaret, och det är kanske det som också är den insikten jag försöker, en av de viktigare insikterna jag försöker förmedla, det är just att de här olika angreppsvinklarna som du just har räknat upp, att de verkligen är komplementära. Ja, just det. Men att de är komplementära och inte substituära, eller vad säger man? Att man kan inte bara byta dem, utan att de här kompletterar varandra och är, som du sa, är viktiga verktyg för olika frågor. Mm. Så till exempel så är ju naturvetenskapen och den positivistiska metoden och den matematiska behandlingen som vi har till exempel då inom fysiken, den är ju helt perfekt när det gäller att beskriva enkla och komplicerade fysiska experiment eller företeelser. Som om jag släpper en sten och den med gravitationskraften faller ner.
att då använder jag Newtons mekanik för att beskriva det. Det är ju helt perfekt. Mm. Där funkar det ju inte att använda någon postmodern diskursanalys för att liksom lösa den biten. Det funkar ju inte. Men att då på samma sätt titta på marknadskrafterna och använda samma angreppssätt för de socialt konstruerade marknadskrafterna som man använder för de fysikaliska naturkrafterna, då är man också lite grann ute och spelar. Mm. Så att när det då gäller att studera marknadskrafterna, där valde ju då nationalekonomerna att i slutet på 1800-talet, som jag skriver om i den här boken, verkligen försöka uttrycka Adam Smiths idéer med den här osynliga handen och att vi har ett självorganiserande system. Så långt är det ju rätt. Det är ju självorganiserande system. Men att försöka beskriva det här socialt konstruerade självorganiserande systemet med de matematiska verktyg som man hade på den tiden, vilket ju bara var då egentligen newtonsk matematik och kalkylus. Då fick man göra så svåra antaganden, så allvarliga antaganden, att modellerna egentligen blev tämligen värdelösa. Mm. För jag tänkte på det när jag läste här, att du dansar ju en rolig ringdans med den här postmoderna socialkonstruktivismen. För att å ena sidan så är du ju kritisk mot hur den tillämpas idag i det offentliga samtalet. Å andra sidan säger du att mycket mer faktiskt är en social konstruktion än vad vi kanske tror. Ja. Så att det är väldigt, det är lite paradoxalt. Ja, och jag gör ju det med åtminstone då tre stycken väsentliga verktyg. Och det är viktigt att veta att de här verktygen är något som är uppfunna av oss människor. Där jag har ett kapitel där jag behandlar religionen. Mm. Och jag är ju fysiker och ateist i botten. Och hela boken har ju en ansats utav ett naturvetenskapligt, systemteoretiskt, evolutionärt tänkande. Men ändå så ger jag ju då religionen och de hermeneutiska vetenskaperna credit för att försöka förstå människan inifrån. Och att inifrån perspektivet är ett perspektiv som har gått väldigt mycket förlorat i den naturvetenskapliga beskrivningen. Att skapa berättelser som människan behöver. Ja, att skapa de berättelser som vi behöver till exempel. Men också att hitta verktyg för att tolka vår inre värld och inre tillstånd. Mm. Och sätta ett sant värde på sådana saker som till exempel våra värderingar. Och även hur viktigt meningsskapande är. För i ett rent naturvetenskapligt perspektiv, utifrån perspektiv, så finns ju varken värderingar eller mening. Mm. Men vi börjar förstå hur viktiga de är. Och där var religionen någonting på spåren. Mm. På samma sätt så vetenskapen, så det är religionen, vetenskapen på samma sätt. Underbart verktyg. Men när vi försöker pressa in till exempel vår ekonomiska förståelse av mänskliga system in i en gammal naturvetenskaplig modell, då funkar inte det riktigt. Så att vi måste också förstå begränsningarna utav vetenskapen som verktyg och när naturvetenskapen funkar som bäst att använda. Och sen på samma sätt då med de postmoderna insikterna. Jätteviktiga insikter om betydelsen utav metanarrativ, om berättelser, om den sociala konstruktionen av verkligheten. Men att precis som med de andra tankeperspektiven så blir det lätt att man drar alldeles för stora växlar på de här insikterna och då går man fel. Mm. Så det är det här jag försöker reda ut lite grann. När är de här verktygen bra att använda och när funkar de inte? Emma, får jag fråga dig, alltså om man tar det här med marknadsresonemanget och ekonomi som The Market Myth pratar om, men även världen vi skapar. Alltså när du jobbade på Finansdepartementet och Anders Borg var finansminister. Jag menar, om du skulle ha pratat om det här då med tjänstemännen på Finansdepartementet, skulle inte de få en tomt stirrande blick då liksom? Att ifrågasätta antagarna? Ja. Både och. Egentligen så vet ju alla att det är antaganden. Och samtidigt är det ganska bekvämt att börja leva i en värld som att det är det här som stämmer. Om man umgås i med personer där ingen ifrågasätter det, och det gör ju livet ganska enkelt. Om man lever efter de här antaganden, samtidigt som man vet att det stämmer ju inte. Alla har ju inte fullständig information. Nej. Det har ingenting med rättvisa att göra och de olika myterna. Men ur ett finansanalytikers perspektiv, är det inte faktiskt rationellt att leva efter de antagandena eftersom alla andra gör det också?
Ja, och sen gör det lite smartare så man tjänar pengar på det. Ja, just det. Ja. Så det är ju det, att då sätter man spelregler som är, just som du säger där, att det är verkligheten och så är det modellen och sen hur modellen uppfattas. Mm. Och då blir det att alla spelar den typen av regler eller följer de antaganden. Så då blir ju det någon liksom verklighet i sig. Problemet blir ju då när den verkligheten till exempel inte tar hänsyn till hur den verkligheten förstör miljön. Precis. Eller hur den skapar global orättvisa. Precis. Och att vi då inte inser att även om marknaden är ett självorganiserande system och att vi ska försöka låta, precis som alla andra självorganiserande system, det självorganisera själv. För jag är den första att säga att om vi reglerar marknaden utifrån, då får vi effektförluster. Men om vi inte inser att parametrarna som bestämmer hur marknaden själv organiserar, som till exempel som vi pratade om här vid PIS-samtalet här, vi pratade om patent. Mm. Vad ska gå att patentera? Behöver vi patent? Och hur långa ska de vara? Och så vidare. Sådana grundläggande regler i marknaden tar vi ofta för givna. Medan hur vi utformar de reglerna har en väldigt stor avgörelse på hur marknaden sen själv organiserar. Mm. Vad tänker du? Nej, och just det här att vi håller med om att man ska inte gå in med mer regler och styra mer. Det är inte det som är lösningen. Däremot så ska finansmarknaden fungera som ett verktyg för att skapa värde. Att finansmarknaden handlar ju från början om risk, att förse, liksom hantera risk, och de som inte har kapital, att de kan låna, de som har överskott, att de kan placera och få avkastning, väldigt basic. Och det behöver inte jag säga till dig, men där har ju finansmarknaden kommit väldigt långt ifrån den uppgiften och lever i sin egen värld. Och när man dessutom tjänar bra pengar på det, så blir det lite som ett tv-spel som lever sin egen värld, där delar av finansmarknaden skapar värde. Jag är jätteglad att jag fick bostadslån och jag är jätteglad att jag kan placera mina pengar i aktier till min pension. Det är värdeskapande. Men sen är det en del som lever helt sitt eget liv, och så är det en del av finansmarknaden som förstör genom spekulation och genom att allokera resurser fel. Och det var väl genom att leva och verka i den och bubblan i det tv-spelet i 20 år som jag började överhuvudtaget fundera över det här med marknaden som social konstruktion och hela det här med hur mycket det är som är socialt konstruerat. Men jag såg ju också där hur vi inom finansindustrin, precis som farmaindustrin eller matindustrin, verkligen lobbar systematiskt på politikerna för att ändra de här små reglerna in i marknaden till vår fördel. Mm. Mm. Och jag såg ju också där då hur vi investerade miljonbelopp i att ta fram tjocka utredningar som argumenterade för en viss typ av regler, som till exempel att man ska ha långa copyrights och långa patent, gärna 100 år. Mm. Men där politikerna, när de ska fatta beslut, inte fick några argument från andra sidan. Från oss som konsumenter, som medborgare. Vem argumenterar? Mm. Om vi har stora budgetar som argumenterar för de privata intressena, vem är det som lägger lika mycket energi för att argumentera för the common good? Mm. Och där, för det allmänna intresset. Och där har ju finansmarknaden sånt informationsövertag, och så gör man det mer och mer komplext och just de utredningarna. Och där kan man ju bara se bankkunden ibland som sitter hos rådgivaren eller säljaren hos banken, att det är ganska svårt bara att förstå dolda avgifter, och då är det ändå på en väldigt enkel nivå. Mm. Jag har det som hobbysysselsättning att följa med konstnärsvänner och personer som inte är inne i finans till deras bankrådgivare. Så sitter jag med och förstör. Det är intressant. Ja, då sitter med och ställer frågor om avgifter. Lite, som kommer lite närmare. Men får jag fråga då, Thomas, alltså om du var policymaker for a day, så att säga, vilka konkreta förändringar skulle du göra utav marknadens spelregler för att åstadkomma lite grann av det du tycker att vi borde åstadkomma? Alltså positiv förändring. Jag ska ta två konkreta saker. Mm. Där det ena skulle vara just om patent och copyright. Hur ändrar du dem? Och
Jag skulle göra alla patent och copyright så korta som det bara går. Utan att ta bort incitamenten för entreprenörer och företagare att skapa nytt. Och där vet vi då till exempel att hur kortsiktiga företag är och att alla vinster som ligger bortom 7 eller 10 år har egentligen ingen som helst betydelse för investeringsbeslut som man gör. En Hollywoodfilm till exempel spelar in 80% av sina intäkter de första 5 åren. Och då är det ju helt löjligt att man ska ha ett copyright som förut var 50 år på Musse Pig till exempel. Men när Musse Pig skulle fylla 50 år så lobbade Disney och medieindustrin för att man skulle förlänga copyright till 75 år. Och nu håller Musse Pig på att fylla 75 år. Så nu lobbar man för att man ska förlänga copyright till 150 år. Mm. Ja. Men de tjänar väl rätt mycket pengar på Disney? Jo, eller på Musse Pig fortfarande? Men absolut. Men då kan man ju säga så här också då. Att Disney, hur uppstod Disney? Jo, men det var ju genom ett kreativt återanvändande utav berättelser. Och där använde ju Disney Bröderna Grimms bland annat berättelser då med Snövit och det här. Mm. Och det som möjliggjorde för Disney att återanvända det här i nya media. Det var ju det faktum att USA på den tiden inte accepterade europeiska copyright. Så det kunde man göra då utan copyright. Där tycker ju jag att både patent och copyright ska fungera på det sättet att det ska stimulera till så mycket innovation som möjligt. Och det kan man göra genom att man har 10-åriga patent och copyright. Men sen ska det falla inom public domain så att nya entreprenörer kan använda samma byggstenar igen och bygga vidare och bygga vidare och bygga vidare. Men om du skulle lansera den idén då för ansvarig minister i svenska regeringen, skulle inte Emmas jurister på Mannheimer och Swartling protestera hej vilt då på uppdrag av sina kunder som ju har de här copyrighten? Jo, absolut. Eller hur? Absolut. Så vad kan de jobba för motparterna? Absolut. Eller, då kan de jobba för motparterna. Absolut. Men problemet är att de här nya entreprenörerna, som Disney, när superentreprenörerna han drog igång, när entreprenörerna drar igång och är beroende av att kunna använda de redan uppfunna resurserna och kunna kombinera det på nya sätt, så är de inte storföretag. Så det finns ingen som argumenterar för de nya affärsmöjligheterna. Men hur får de igenom detta? Politiskt, eller? Ja, överhuvudtaget. Hur skulle man kunna göra en sån förändring i praktiken? Och inte bara vara en drömmare, så att säga. Får jag innan jag svarar på det bara ta ett exempel till? Och då skulle jag bara säga att det är på det sättet som vi ser på juridiska personer. Och det är också en väldigt sån här juridisk fråga. Men det här att vi på något sätt har fått för oss att ett bolag som ju på något sätt är en sammanslutning av anonyma personer utan något personligt ansvar. Att en sån sammanslutning av anonyma personer ska i princip ha samma rättigheter som en människa har. Så ett bolag har på något sätt mänskliga rättigheter. Och det mest allvarliga fallet är väl kanske hur man då i USA tolkar yttrandefrihetslagen där. I form av att annonsering eller även politiska bidrag, att det ska vara lika möjligt för ett bolag att utnyttja konstitutionens rättigheter som ursprungligen gavs till individer. Du menar att det borde vara lika möjligt? Nej, jag menar att det är en väldig skillnad på de rättigheter. Du menar att de har såna rättigheter idag, men det borde de inte ha? Nej. Men vänta, det här ska vi återkomma till, för det är ju superintressant. Men jag tycker vi ska gå vidare på det första. Parkera det där lite grann. Jag vill höra vad du säger, Emma. Hur ska man få igenom en sån patent- och copyright-förändring? Så att säga, hur skulle det vara realistiskt möjligt att få igenom det? Där tänker jag att det är ju den enda vägen i den politiska vägen genom ändrad lagstiftning. För självklart ligger det ju inte i bolagens intressen av att försämra spelreglerna. Och de intressen det ligger i, de har inte de resurserna att anlita advokatbyråer och argumentera för det. Så att det är en politisk fråga och ett problem är, när jag jobbar på Finansdepartementet, hur spännande och kul det än var, så slog sig ibland av hur otroligt kortsiktig politiken är. Och när jag jobbar nu på Mannheimer Swartling så känner jag att den advokatbyrån känns mycket mer långsiktig i sin planering, i sitt tänk. Och där tror jag problemet ligger, att politiker, vilket inte är
någon nyhet, tvingas eller agerar för kortsiktigt hela tiden. Hur kommer det här landa i Aktuellt? Hur kommer det här påverka oss i valet? Och då finns det inte incitament för politiker heller. Men det är ju deras ansvar att sätta upp bra spelregler som är förutsägbara och som skapar värde på lång sikt. Kan det betyda då att det demokratiska systemet med ganska täta omval egentligen motverkar en sån här förändringskraft? Ja, och samtidigt så har mandatperioder på 15-20 år inte heller en bra lösning. Så det är ju, och det här är ju inte den enda frågan där den här kortsiktigheten är ett problem. Men jag tror inte man kan förvänta sig att företag och de aktörer som berörs, och framförallt de som berörs negativt, de driver ju så goda i ingen. Utan det är mer långsiktighet i politiken. Sen är det ju också, det är också en kortsiktighetsfråga, och sen är det också en informationsövertagsfråga som du var inne på där. Mm. Och den skulle man kunna lösa till exempel genom att säga att okej, lobbying är på ett sätt bra, därför att vi behöver ge politiker beslutsunderlag. Men att om jag som då representant för finansindustrin eller för farmaindustrin eller något annat särintresse vill lägga ner $1 miljon på en utredning som argumenterar för en lagförändring, då skulle jag säga att då kan jag göra det, men då ska jag samtidigt finansiera med lika mycket pengar en utredning utav någon NGO som företräder det allmännas intresse. Eller naturens intresse, om det är naturen som står på spel. Eller framtida entreprenörer, eller framtida generationer, eller förmånstagarna av sjukvårdssystemet. Så att om jag är partsintresse och har mina särintressen, ja, jag kan ta fram en utredning för $1 miljon för att argumentera för det här, men då ska jag också finansiera andra sidan. Ja. Och så får politikerna båda sidorna. Mm. Och det är ju inte direkt utvecklingen i USA just nu. Nej, inte precis. Nej. Okej, men då tar vi den andra grejen som du konkret skulle vilja förändra. Du skulle vilja att organisationsnummer har betydligt mindre rättigheter än personnummer. Alltså bolag ska ha mindre rättigheter än personer mot vad de har idag. Ja, och större ansvar, inte tvärtom. Idag går trenden att bolag har samma rättigheter som privatpersoner, men med ett betydligt mindre ansvar. Det ska vara tvärtom. Man ska inte ha mänskliga rättigheter som företag, om man ska ha ett större ansvar. Kan du ge ett exempel på en rättighet som ett bolag har idag som du tycker man borde ta bort? Ja, till exempel, och nu kommer flera exempel härifrån från USA, och det är inte godtyckligt, därför att i de här processerna, om vi till exempel pratar då patent och hur världsmarknaden fungerar, så ligger det ju ett väldigt stort effektivitetsintresse av att vi har gemensamma regler för hela världsmarknaden. Så det så måste vi ha. Problemet där är hur reglerna på världsmarknaden sätts. Och de sätts till väldigt stor del utav då handelsorganisationer som till exempel WTO. Och deras input handlar väldigt mycket om den amerikanska lagstiftningen. Så att det är amerikanska patent, copyright, företagslagstiftning som antas av amerikanska kongressen, som sen går till WTO och som sen sprids ut i alla handelsavtal. För alla vill vara så att säga preferred trade partner med USA. Så att väldigt mycket om hur den internationella marknaden skapas. Och där måste vi i Sverige förhålla oss till den internationella marknaden. Även om EU har lite makt där, men inte alls lika starka som USA. Så måste vi förhålla oss till hur det förhåller sig där. Och ett då exempel just på det här med bolagens rättigheter i USA, det är ju till exempel då kampanjbidrag. Man kan fråga sig överhuvudtaget om man som privatperson ska kunna lämna obegränsade kampanjbidrag till en politiker. Då anser man i USA att det ingår under Second Amendment, yttrandefriheten. Mm. Att yttrandefriheten, det som ursprungligen var avsett för ord, den kan man även använda som pengar. Och sen så har man sen dragit den vidare och säger att ja, om det är okej för en privatperson att lämna obegränsade bidrag till en politiker, då ska även ett bolag kunna göra det. Men en privatperson måste väl få göra vad hen vill med sina pengar? Ja, kanske inte lämna bidrag till politiska organisationer. Där skulle man ju kunna, nu är vi på en helt annan fråga. Jo, men man skulle ju kunna argumentera att
att det politiska inflytandet borde vara en person, en röst. Mm. Inte en dollar, en röst. Mm. Så du menar, okej, jag förstår. Det skulle kunna vara. Men jag kan köpa det där på privatperson. Ja. Men att företag ska kunna göra det. Och på samma sätt att... Kan de det i Sverige? Nej. Men i USA? Ja, men vi har ju helt andra regler för partifinansiering i Sverige. En annan är ju då att man gömmer... Företag kan gömma sig bakom rätten till yttrandefrihet när det gäller reklambudskap. Och så en yttrandefrihet som i första hand var tänkt för politisk yttrandefrihet, om man ska kunna liksom, utan att vara rädd, säga sin åsikt. Att det sen då överförs till att man ska kunna göra reklam på vilket sätt man egentligen... USA har ju en mer långtgående yttrandefrihet än Sverige. Ja. Man tillåter ju hets mot folkgrupp i USA, vilket är förbjudet i Sverige. Ja. Så det är ju en skillnad. Ja. Okej, så det är två grejer. Det är två grejer. Och det där är ju en ren då liksom... historiens slump att det har blivit på det sättet, och egentligen ett missförstånd när man gick ifrån de medeltida sammanslutningarna, corporations, och sen använde dem för att börja göra affärer med dem. Mm. Så ärvde man lite grann av de gamla sammanslutningarna. Och sen tycker jag lite som är mycket av kärnan i din bok, eller det du tar upp i din bok, just att som det ser ut nu, det är som det är utgångsläget. Och självklart kan man ju inte utgå från något annat än hur det ser ut nu. Men det behöver ju inte vara rätt som det är. Det är som man har lagt bollen i ett hörn på fotbollsplanen och så säger man härifrån ska vi börja förhandla. Och så blir det ju med de patentreglerna och yttrandefrihet att vi kanske har hamnat i ett hörn. Så det intressanta är väl hur vi tar oss därifrån. Ja, eller hur? Absolut. För då har man en verklighetsbeskrivning som att vissa beskriver som vi är mitt på spelplan. Mm. Men egentligen så har vi de starka aktörerna tryckt ut övriga i ett hörn. Lite grann. Lite grann. Så vad gör vi? Ja, och jag får fråga. Du skriver ju att vi befinner oss i ett slags tillstånd av kulturell vilsenhet här, och i en tid när som saknar tydliga berättelser om världen. Och om jag får leka djävulens advokat lite grann här nu, så undrar jag så här, vad har du egentligen för belägg för att vi saknar tydliga berättelser om världen? Är det inte så att vi har en massa väldigt starka berättelser om världen just nu? Nationalismen till exempel växer i hela världen. Det är visserligen en berättelse som många av oss inte gillar, men det är ju ändå en ganska stark och liksom uppenbarligen livskraftig berättelse om världen. Ja, nej, men det håller jag definitivt med om. Och det råder ju ingen brist på berättelser i världen. Så du menar att vi behöver andra berättelser? Nej, nej, utan nej. Det ligger på ännu en nivå här. Och det är att... Då lämnar vi lite grann marknaden och så kommer vi in på den här boken. Då. Och då kan man ju säga så här att varje samhälle i världshistorien har behövt ha någon form utav berättelser som har hållit ihop samhället, som har hjälpt till att skapa någon form av riktning i samhället. Ett metanarrativ. Ja, liksom. Ja. Ett metanarrativ. Mm. Och då menar jag att genom världshistorien så har religionen, från att vi skapade de här monoteistiska religionerna för kanske 3000 år sedan, under axialtiden, man kallar det för, så var det ett väldigt stort steg framåt för mänskligheten. Därför att innan det så hade vi levt i små klansamhällen och vi hade bara kunnat hålla ihop samhällen på kanske några hundra eller några tusen individer. Men nu med hjälp av religionen så blev det möjligt att hålla ihop samhällen på kanske 10 000 individer. Eller kanske till och med de första civilisationerna. Och det var just religionen som på något sätt skapade då en sammanhållande berättelse. Och i den här sammanhållande berättelsen så kom Gud att fungera som den yttersta auktoritet som varje samhälle på något sätt har behov av. Och det var en berättelse som var, och en uppfinning som var väldigt effektiv och som lyckades få oss att då gå ifrån att vara små jägar-samhällen till att bygga stora civilisationer. Men sen i takt med att
den teknologiska utvecklingen gick vidare. Så i något läge så höll inte den här berättelsen längre för den komplexitet som uppstod. Och då kom vi fram till upplysningstiden. Och då gick vi från ett religiöst dogmatiskt tankeperspektiv till ett förnuftsmässigt, rationalistiskt tankeperspektiv. Och i det perspektivet så blev då vetenskapen, det blev den yttersta auktoriteten. Metanarrativet. Ja, och den yttersta auktoriteten. Att vad är rätt och fel? Jo, men vetenskapen avgör. Och sen gick det ju så att med hjälp av då vetenskapen och med det här narrativet så fick ju mänskligheten en fruktansvärt skjuts framåt. Lika stor skjuts kanske som vi fick när vi införde religionen och vi hittade på Gud, så fick vi en lika stor skjuts här igen. Och följden blev ju den industriella revolutionen och alla de fördelar vi har med samhället idag. Men på något sätt så började vi ju på ett riktigt sätt genomskåda lite grann det här narrativets kraft. På det sättet att vi trodde ju att med hjälp av vetenskapen så skulle vi ha progress. Vi skulle ha framsteg, framgång. Och vi gick in i ett narrativ som var väldigt mycket kring tillväxt och materiellt produktion. Och sen så någonstans med första världskriget så började ju det här då narrativet lite grann få sig en törn. När vi såg hur den här enorma kraften som skulle kunna vara så positiv användes på slagfälten under första världskriget bara att döda en hel generation av den europeiska befolkningen. Och sen med andra världskriget och med förintelsen och med atombomben så började vi ju liksom verkligen på ett bra sätt tappa den här religiösa tron på framsteget och på vetenskapen som liksom alltingslösning. Och då gick vi in i det här postmoderna tänkandet som på många sätt då är problematiskt men som har många viktiga insikter. Och då är ju min tes här i boken att i den här postmoderna världen så där har vi ingen berättelse längre. Eller massa berättelser. Mm. Och en väldigt viktig insikt i den postmoderna tankesättet är ju att alla metanarrativ är mänskliga påhitt. Mm. Och även vetenskapen är ett narrativ. Även religionen är ett narrativ. Och därför så drar man på något sätt slutsatsen, felaktigt menar jag, att våra narrativ är värdelösa. Okay. Och i den här bristen då som då uppstår inom akademin och inom bland filosofer, där vi inte då längre har några klara värderingar, inga klara rätt och fel, ingen klar utvecklingslinje. I det vakuumet, i det värdevakuumet, då kommer marknaden in och tar rollen som yttersta auktoritet. Mm, okay. Och det är det du ifrågasätter kan man säga? Ja, och det är det jag då ifrågasätter. Och det är då, igen då för att svara på din fråga, det var en lång väg för att komma till svaret där. Men att marknaden är idag vårat yttersta narrativ. Det narrativ som vi på något sätt på global nivå kan komma överens om. För det är det som är tricket lite grann. För att hålla ihop ett samhälle så måste vi på något sätt dela berättelse. Som vi delade berättelsen om religionen. Som vi delade berättelsen om vetenskapen. Och nu, så nästan på global basis, så delar vi berättelsen om marknaden. Mm. Men att även den är en för tunn berättelse. Och det är en berättelse som är påhittad av oss människor. Jag tänker, Emma, och då måste vi till ett nytt steg. Så jag ifrågasätter inte liksom att det finns en massa små narrativ, det gör de. En hel del väldigt starka nationalister. Som konkurrerar med varandra i viss mån. Som konkurrerar med varandra. Men ska vi kunna ta ett steg, vilket inte alls är säkert att vi gör, men ska vi kunna ta ett steg i den här krympade världen och få till någon form av globalt fredligt samhälle där vi också liksom bevarar miljön och får någon ordning på globala rättvisefrågor, då måste vi på något sätt hitta ett narrativ som vi kan vara överens om, som är större än marknadens narrativ. Emma, är det inte så att lite grann är det ett sånt narrativ du sysslar med när du sysslar med hållbarhetsfrågor nu, som ju du både gjorde på Finansdepartementet, eller hur? Och hos en advokatfirma nu, Mannheimsvar. Alltså hållbarhetstänket är ju ett slags narrativ som man har en slags ambition ändå att ganska många olika aktörer ska kunna enas kring. Eller? Mm, mm.
Absolut. Men sen kan man ju se hållbarhet på olika nivåer. Det jag har jobbat mest med, det är hållbara investeringar, hur företag kan agera hållbart. Och då blir ju just näringslivet, företag, investerare ett verktyg för att göra gott för människor och miljö. Och då försöker man få ihop incitament att de, i alla fall på lång sikt, både kan tjäna pengar och göra gott för människor och miljö. Så de blir ju ett av flera verktyg. Sen hur politiken jobbar med hållbarhet eller hur man jobbar inom andra områden, det blir liksom andra vägar. Men det är en väg mot det. För jag menar liksom hållbarhet inom vid mening, inte bara i miljöfrågor utan liksom socialt. Ja, och nej, men hela den. Att det är ett byggföretag, du inser att du kommer ha svårt att rekrytera duktiga civilingenjörer. Då är du gärna ute och pratar på skolor i utsatta områden och inspirerar dem att läsa till civilingenjör, att säga att det här är en möjlig väg framåt. Det är bra för företaget, för då så liksom marknadsför de sig, de kan anställa de här personerna längre fram och man gör något bra för de här personerna som kanske inte har förebilder i sin närmiljö. Det är liksom mer hållbart för de personerna i sina liv. Och det är bra för företaget. Mm. Men det är definitivt sociala frågor också. Eller att inte göra affärer genom att betala mutor eller på korrupt väg. Kortsiktigt så kan det ju vara frestande och lönsamt. Långsiktigt så är det inte smart och inte bra. Hållbarhet handlar väldigt mycket om långsiktighet. Och att få ihop de ekonomiska incitamenten med långsiktigt värdeskapande. Hörrni, vi ska avrunda snart. Jag tänkte vi tar några publikfrågor också. Så fundera gärna på det. Men först vill jag ställa en fråga till dig, Thomas. Det här kanske är en känslig fråga för en finanskille. Men är du inte lite influerad av Karl Marx? I det här projektet? Nej. Det tror jag inte. Utan generellt, om vi går tillbaka till marknaden här lite grann. Så det jag är mest influerad av, de teorierna fanns ju inte på Marx tid. Och de här teorierna fanns ju inte heller på den tiden. Nej, men ändå det här helhetsgreppet liksom. Jo, men du kan ju säga så här då. Jag skulle vilja puffa för tre stycken ekonomiskt tänkande. Jag menar att du kommer fram till samma sak som Marx, men du har samma angreppssätt som Marx. Ja. I någon mening. Jag ska bara säga först då. Ja. Om man även om man är intresserad av de här ekonomiska frågorna, titta på behavioral economics som ett väldigt spännande forskningsfält som hanterar människor, inte sådana modeller med rationella, med total information, utan ekonomi som om människorna verkligen var människor. Det är behavioral economics. Sen har du institutional economics som säger att ekonomin inte är ett naturligt system utan är ett högsta grad mänskligt skapat system. Institutional economics. Och sen inte minst då, complexity economics. Och det är därifrån jag kommer. Att se marknaden som ett komplext självorganiserande system men vara medveten om att det är en mänsklig skapelse. Mm. Så Marx såg ju marknaden som ett hot. Jag ser att marknaden är en av våra absolut viktigaste uppfinningar. Marknaden kommer alltid att finnas med oss. Men att det är viktigt att veta att det är en mänsklig uppfinning. Och att marknaden på något sätt ska vara i tjänst för hållbarhet, resiliens, blomstrande. Och att vi kan forma en sådan marknad om vi på något sätt blir kollektivt medvetna om att vi har den makten. Okej, vi tar gärna några publikfrågor om Jonathan tar micken där. Annika viftade först och sen du, men börja med Annika där. Jag har en bra reseledarröst, nej. Finns det något system eller någon struktur som du har upptäckt som en sorts förebild där du har sett att det samhälleliga tycks fungera under din resa? Som förebild. Um,
Problemet där är ju att det är svårt med förebilder i en värld som utvecklas så otroligt snabbt. Och jag tror ju att vi står inför inte bara ett paradigmskifte när det gäller vårt sätt att se på oss själva som människor och våran roll i hela skapelsen, utan jag tror också att vi tvingas in i ett sånt här paradigmskifte av till exempel det faktum att vi med den utveckling som vi har på artificiell intelligens och på arbetsmarknaden nu med självkörande fordon och min gamla industri, finans- och bankindustrin. En bank som idag har 20 000 anställda kommer om 10 år max ha 2 000 anställda. Samma för försäkringsbolaget, samma för den statliga myndigheten. Så vi går på något sätt in i en värld där vi inte kommer att kunna ett värld av överflöd, men där vi inte kommer att kunna använda arbetsmarknaden som instrument för att allokera vårt överflöd. Och då kommer vi behöva tänka om. Så jag säger bara att de här liksom då stora förändringarna, gigantiska förändringarna vi står inför, gör det svårt att titta bakåt i tiden eller ens runt omkring oss på saker och ting som fungerar. Självfallet så beundrar jag min mormor och min morfar. Hur de levde i harmoni både med naturen och med sitt företagande och med familjen. Och det är klart att där har jag sett då någon form av minisamhälle som fungerar. Skulle det vara möjligt idag? Nej, absolut inte. Absolut inte. Får jag breda ut med en fråga till då som har med det att göra? En kvinna som heter Rianne Eisler som jag intervjuade för en del år sedan som lyckades fly precis från förintelsen själv och började studera och forska i om det fanns samhällen där det inte var dominans, den män över kvinnor eller stark över svaga, utan har det någonstans funnits partnerskap där man har sett om varandras bästa, där det har varit grunden, för så har det varit i vissa urbefolkningar, och där det funnits vissa grekiska kulturer där det var ett sätt att, som kan vara tidlöst, var bara en association. Ja, och det kan man nog säga till det bondesamhället där jag då växte upp mina första 10 år. Inte bara i den familjen utan mellan granngårdarna och så här. Hur man hjälptes åt när man skulle bygga en ny lada eller det skulle läggas om ett halmtak eller det skulle skördas och såna här saker. Så att visst, det är nog svårt att gå tillbaks åt det hållet. Samtidigt kan man väl säga att jag lämnade ju finansvärlden för 10 år sedan och har ägnat mig åt samhällsentreprenörskap i olika former under de senaste snart 10 åren. Och har bland annat dragit igång olika former av till exempel då, co-working space. Vi har Ekskärreklustret, jag vet att du har varit där, vi experimenterar just med nya former av både organisationer och hur man kan samverka och verka som företag och organisationer. Vi har dragit igång ett co-living på Kommendörsgatan där vi har 55 personer som bor i 30 boendeenheter med mycket gemensamma ytor i form av inte bara kök och gemensam kock utan meditationsrum och bibliotek och arbetsrum och såna här saker. Så det är exempel på initiativ som jag hoppas kan röra sig liksom i någon form av den här riktningen. Men jag tror att det handlar väldigt mycket om experimenterande och entreprenörskap och att det gäller att skapa utrymme för den här typen av entreprenörskap. Där hade vi en fråga. Jo, ekonomi eller marknad som narrativ, är det, jag menar, vi behöver inte bara ett narrativ, en perspektiv. Hörs det? Ja, men jag tänker mig att det finns många parallella perspektiv. Vetenskapsperspektivet, marknaden kanske, men demokrati, mänskliga rättigheter, hållbarhet. Alla de här grejerna väver ju in i varandra och måste komplettera varandra. Man kan inte liksom bara säga att det här är en social konstruktion och därför så måste det. Allt det här är ju sociala konstruktioner förstås, som samverkar och som har sina gemensamma och sina komplementära och motstridiga drag. Det är så pass komplext som det är, allting måste ju läggas ihop. Ja, jag får kommentera det. Nej, men det är självfallet så. Det är självfallet så. Och det är också vad jag
kommer fram till. Att det handlar inte om att hitta en berättelse och nå fram till någon utopi. Och där var väl också Marx stora misstag där, att tro att man kan ha någon form av utopi och sträva emot. Och särskilt när teknologiutvecklingen går så fort som den gör idag, så tror jag det är väldigt farligt att liksom tro att man kan hitta en berättelse eller en utopi här framme. Vi har ingen aning om hur världen ser ut om 20 år. Och det är också det som gör lite grann problemet, att vi inte har några visioner inom politiken och så här. För hur 17 ska vi kunna ha det när vi inte vet hur världen ska se ut, kan se ut om 20 år? Men då är väl min slutsats då att om vi inte vet exakt hur världen kommer att se ut om 20 eller ens 10 år, och därför inte kan ha någon vision om en målbild, då blir det för mig ännu viktigare att vi har en vision om vad den goda processen är. Vad är den goda processen för att ta oss framåt? Och då menar jag att då är kanske inte de mänskligt skapade verktygen som den kortsiktiga demokratin vi har idag och den kortsiktiga marknaden de bästa verktygen att ha för att skapa en sån process. Så vi måste på något sätt komplettera de krafter som vi har, som bara liksom driver samhället framåt, med ett mera aktivt sökande efter värderingar, mening och berättelser. Och att det är just det här sökandet som process som jag ser som det mest meningsfulla att ägna oss åt just nu. Sökandet efter processerna som tar oss framåt. Mm. Vi tar en sista fråga, damen längst ner där. Sen måste vi avrunda faktiskt. Hej, jag hör på dig och du pratar mycket om vad som är naturligt och vad som är av människan konstruerat. Och jag sitter bara och funderar över, är det onaturligt det människan konstruerar? Är inte vi en del av naturligheten? Alltså även i vår fulhet av liksom vår ondhet eller vår vandel på olika sätt. Är inte den också naturlig? Att till och med Trump blir president är väl på någon slags märkligt... Alltså, vad är det som är naturligt med din mamma och morfar som nu är onaturligt i när människan skapade marknaden? Ja. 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 Det är en väldigt, väldigt intressant fråga. Och jag återkommer till den flera gånger i boken. Särskilt den här frågan, som kanske inte exakt det du tar upp, men det här med missförståndet, att vi på något sätt tror att det som är naturligt också är bra. Och det brukar ju kallas för det naturalistiska felslutet, eller Humes fallacy. Även om jag söker väldigt mycket av förklaringar i den här långa evolutionsprocessen som börjar med Big Bang, så har i den här evolutionsprocessen på något sätt vår mänskliga vilja skapats. Och att det är en väldigt stor skillnad mellan det vi säger är naturligt och det som vi vill. Så att de moraliska frågorna och de naturvetenskapliga frågorna är två helt olika domäner som vi inte får blanda ihop. Och där kan vi väl säga att vi har varit väldigt mycket duktigare de senaste 200 åren på att utforska den naturliga, naturvetenskapliga domänen och göra klart för oss hur världen är på olika sätt. Vi har inte alls blivit lika duktiga på att svara på frågan hur vi vill ha den. Emma, kommer dina jurister läsa den här? Alla. Vissa av dem. What else could you say? Mm. Men jag ska sälja in den. Hörrni, tack för att ni kom. Och tack. Ni har säkert massa fler frågor. Svaren på de frågorna finns i den här boken. Mm. Tack för att du gav. Alla svar.